Hallå allesammans och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag är jag Alexander här och idag tänkte jag tippa Bundesliga. Ni har sett att Simon tidigare har tippat Premier League med tanke på att han är ju Liverpool-supporter. Jag är Dortmund-supporter så jag tänkte att idag ska vi titta närmare på Bundesliga. Men innan vi börjar med det så har vi på Fotbollssnack då dragit igång en egen Bundesliga Fantasy-liga. Och det är jättelätt att gå med i den. Det är bara att ni går in på ligor så kan ni trycka på en knapp där det står användarligor. Och där kan man söka då på Fotbollssnack. Så är det bara att gå med där. Inga koder, inget strul, utan sök bara på Fotbollssnack där. Det hade varit jättekul om ni gillar den här videon, men även kommenterar era tippningar eller om ni har några tankar kring det jag kommer att säga då i videon. Men även att ni prenumererar, det är jätteviktigt att ni gör det. Vi är på väg mot 6000 prenumeranter och slå även på den där lilla klockan så missar ni ingenting alls. Då startar vi nedifrån och arbetar oss uppåt och på 18:e plats då har jag Union Berlin. En nykomling som är för faktiskt första gången uppe i Bundesliga. Jag har gjort en ganska kvalificerad värvning i Neven Subotic som ni säkert känner till om ni håller koll på Bundesliga. Men sedan så är det ganska tunt och jag ser dem som definitivt den sämsta av de tre klubbarna som gick upp från Bundesliga 2 då. De gick vidare på kvalet. Men det ska bli fantastiskt kul att följa dem ändå i deras första säsong i Bundesliga någonsin och med deras starka supporterbas så kommer det här bli otroligt häftigt. Ovanför dem hittar vi en annan nykomling och det är Paderborn. Paderborn som är Tysklands egna jojo-klubb som hoppar upp och ner och var ju inte för länge sedan nere i tredje Bundesliga men nu är uppe i Bundesliga igen. Ett lag som inte har förstärkt utan har känns försvagats. De tappar ju Philip Clement och Bernard Tekpete. De som har stått för 23 respektive 16 poäng i andra Bundesliga. Och ersätter inte någon med någon direkt kvalificerad värvning än så länge. Det kan ju trilla in några namn när jag spelat in den här videon. För tyvärr så är det så att det är inte som i England där fönstret stänger innan ligan börjar. Men än så länge har det inte förstärkts alls utan snarare försvagats och då håller man sig inte kvar i Bundesliga. Då går vi upp till kvalplacering där vi hittar Augsburg. De slutade precis ovanför kvalstrecket förra året och nu hamnar de precis under då och kommer behöva kvala sig kvar i Bundesliga. De har tappat en del spelare som inte är några superstars men det är Jonathan Schmidt, Dongwon Yi, Konstantinos Stafylidis. Alla tre helt okej Bundesliga-nivå. Sådana där rutinerade spelare som ett bottenlag behöver för att hålla sig kvar i en liga. Tyvärr så tappar de dem och jag ser inte riktigt att de gör några jättebra värvningar. Då också tycker jag att man ska hålla koll på Thomas Kubek, målvakt från Stade Rennais. Men även Reece Oxford som de värmar in då. En talangfull engelsk man som kommer, som vi då oftast förknippar med West Ham. Har ju spenderat en tid i Bundesliga på lån men spelar nu permanent i Augsburg. Då går vi upp till Düsseldorf som var förra årets överraskningsgäng som faktiskt då slutade på en 10:e plats. Ganska imponerande för nykomling. Men man säger alltid att det andra året är svårast för en nykomling. Och det kan man se i att det här kommer bli en tuff säsong för dem. För de har bland annat tappat Benito Raman som var deras egna spelare och sålt honom. Och sen har de även tappat Dodi Lukebakio, lånet då från Watford, men som senare har flyttat tillbaka till Bundesliga. Men vi kommer ta honom senare. Båda två tror jag stod för 14 poäng, eller i närheten till det i alla fall. Viktiga spelare som tyvärr de inte har lyckats ersätta. Så det gäller för dem att någon slår igenom och det ska bli bättre än en 15:e plats. Men jag tror inte det. Och på 14:e plats har vi Mainz då och det känns nästan taskigt. Men så är det varenda gång man tippar någonting så känns det i alla fall för mig alltid som att det är något lag som man inte känner sig riktigt bekväm med den placeringen den har fått. Det har blivit Mainz detta året och det är ju snarast det laget som jag tror att kan sluta bättre än vad de har gjort. Men de har ju då gjort ganska kvalificerade värvningar i Eddie Milson, Fernandes från West Ham, Aaron Martin som kommer in permanent då, vänsterback som har lånats in föregående säsong, Ronel Pierre Gabriel också kommer in. Men de har tappat en spelare som jag håller väldigt högt i Jean-Philippe Gabmin. En duktig defensiv mittfältare som då ersätts av Fernandes. Men jag ser inte riktigt att han ska kunna ersätta honom direkt utan det kommer att krävas lite tid. Och därför, även om i laget i helhet ser ganska jämnt ut, så har lagen runt omkring förstärkt och de har blivit lite sämre. Därför slutar de på 14:e plats. Om vi då går vidare till 13:e plats, där hittar vi den sista av de tre nykomlingarna i FC Köln. Köln som jag ser ju nästan som, det känns inte som en nykomling, men de trillar ju ur, eller
kraschade ju ur för 2 säsonger sedan Bundesliga. Men där det slutade lite positivt i att Jonas Hector och Timo Horn, 2 stycken spelare som var inblandade i landslaget, stannade kvar och de är fortfarande kvar. De har en väldigt bra stomme i kön och spelade stundtals väldigt bra fotboll i andra ligan och tror att det blir en stabil 13:e plats för dem. De har ju bra kvalitet i till exempel Jorge Mere och Anthony Modest. Den senare då anfallaren har ju gjort det riktigt bra i perioder i Bundesliga tidigare. Och det gäller att han kommer igång ordentligt, så ska det inte vara några problem för Köln att förnya kontraktet. Och på 12:e plats sitter vi Freiburg då. Ett lag som styrs av Christian Streich. En väldigt duktig tränare som oftast får ut det där extra av en trupp. Som kanske på pappret inte ser så jättestark ut. Men de har gjort en ganska intressant värvning i Wu Yong-jong för knappt 50 miljoner kronor. En för detta Bayern-talang då. Och Streich är definitivt en tränare som kan få honom att nå taket som han har potential till. Det är nästan den mest spännande värvning Freiburg har gjort. De har inte gjort speciellt många värvningar, men de har även plockat in till exempel Jonathan Schmidt som vi nämnde tidigare. Men ett ganska stabilt lag som slutar på en 12:e plats. En placering bättre än förra året. På 11:e plats hittar vi Hoffenheim, ett lag som för några år sedan var nere och riskerade att åka ur, men har jobbat sig upp med Julian Nagelsmann, och detta blir då första säsongen utan honom. De slutade på 9:e plats förra året, som får väl ses som en besvikelse. Det är Alfred Schreuder som är tränare där och tidigare varit assisterande mellan 2015 och 2018 för Julian Nagelsmann. Men han har en ganska stabil grund i spelare som Baumann, Vogt, Grilic och Kramaric. Och sen lägger till där att Belfodil gjorde 16 mål förra året. Och han kan vara en spelare som kan nå nästa nivå och närma sig det där 20-målsträcket. De har även gjort en ganska intressant värvning i Robert Skov, som jag tycker man ska hålla riktigt nära koll på. Han gjorde 42 poäng för 48 matcher för Köpenhamn föregående säsong. Men tyvärr så är det så att de tappar en del kvalitet i Kerem Demirbay, Nadiem Amiro och Schultz. Dessutom tappar de Joelinton till Newcastle. De tappar liksom en spelare från varje lagdel och gör tyvärr inte tillräckligt bra värvningar. Dessutom så tappar de då tränaren som har byggt upp hela det här projektet. Och det gör att de gör en sämre säsong än den föregående. Och på 10:e plats då så hittar vi Schalke. Ett lag precis som Hoffenheim. Man kanske inte är van vid att placera på den nedre halvan. Men Schalke slutade på en katastrofal 14:e plats föregående år. De har fått in nytt blod i David Wagner. Som ska rätta till det här, den här skutan. Men jag tror inte han får en sån lyckad effekt den första säsongen. Utan snarare att han lägger en bra grund. Och förhoppningsvis får han ju då tid att jobba vidare. Och att det här på sikt kan bli väldigt bra för Schalke. Jag tycker en grej som han gör väldigt bra är att ge kaptensbindel till Alexander Nybel, målvakt och bara 22 år gammal. Det är viktigt för Schalke att få ut det där gamla, det stela. Och det här tror jag är en bra steg på vägen. Dessutom så gör de en väldigt kvalificerad värvning, Ozan Kabak från Stuttgart. En mittback som ser ut att ha enormt bra potential. Och som jag tror enormt på. Detta trots att de har ganska kvalificerad backlinje, eller backar i Sané, Nastasic och Stambouli. Men av någon anledning lyckas de inte få ihop det föregående säsong. Och förhoppningsvis med Kabak eller att de andra tre höjer sig så blir det en bättre säsong för dem. Dessutom så förstärker de offensiven med Benito Raman då från Düsseldorf och kan definitivt erbjuda en del framåt. Dessutom så får de hoppas att någon av Burgstaller, Uff eller Conor Bianca kommer igång ordentligt och presterar på den nivån som de faktiskt kan. För om de inte gör det så är det lite, ja, det är lite trubbigt framåt och de behöver verkligen komma igång där. Och då går vi upp till 9:e plats. Där hittar vi Hertha BSC, huvudstadslaget som är en mardröm för i alla fall Dortmund men även andra lag som man kanske ser som ett lag som borde på något sätt gå till huvudstaden och ta 3 poäng. Men det har blivit en mardrömsmatch, den där Berlin-matchen mot dem. Och de har plockat många poäng mot klubbar som slutar över dem i tabellen. Där har de då värvat Dodi Lukebadio som kommer ju då från Watford. Men även har ju då spelat föregående säsong i Düsseldorf. Kan vara en otroligt viktig poängspelare för dem. Har ju visat att de gör poäng i Bundesliga innan. Dessutom så får de behålla Marko Grujic på lån från Liverpool. Var ju på lån föregående säsong också. En duktig mittfältare
mittfältare som tillsammans med Arne Meyer, som jag tycker man ska hålla koll på, kan bli riktigt vast. Dessutom så ska man ju hålla koll på Maximilian Mittelstedt som utmanar vänsterbackspositionen med Marvin Plattenhardt, där den förstnämnda då bara 22 år gammal. Den sistnämnda har ju en fantastisk frisparksfot som alltid lyckas slå in någon, speciellt mot toppklubbarna. Duktigt lag, hårt kämpande. Och då går vi vidare till åttonde plats och där hittar vi Eintracht Frankfurt. De slutar precis innanför Europa kvalplatserna förra året och kvalar ju in till Europa League nu. De spelar ju dessutom i en Europa League-semifinal, men tyvärr så missar de då Europa League-platserna det här året och slutar på en åttonde plats. Och det har jag mycket till att de har tappat Bundesligas kanske bästa anfallspar i Luka Jovic och Sebastian Haller. Två stycken väldigt kvalificerade anfallare som kompletterade varandra väldigt väl. De har plockat in Dejan Jovelic, en serb. De fortsätter på det här serbiska spåret med Jovic. Men han tror jag inte kommer få det här enorma genombrottet än, utan han kommer behöva lite tid och kanske då andra halvan i Bundesliga eller nästa säsong även då man ska sikta in sig på honom. Men det också gör de ganska bra fönster tycker jag och värvar ju permanent då Kostic, Trapp, Hinteregger och Rode. Alla fyra spelare som har spenderat föregående säsong på lån i klubben, väldigt duktiga spelare. Så man får väl säga att Adi Hütter tyvärr då gör en sämre säsong med sitt Frankfurt. Men en åttonde plats är fullständigt godkänt för Frankfurt. På sjunde plats då hittar vi Mönchengladbach, ett lag som har ju då gjort en enorm värvning i Marco Rose. Tränarvärvningen helt då från Red Bull Salzburg. Rose har ju då tagit Salzburg till bland annat en semifinal i Europa League där han mötte till exempel då Dortmund och slog ut dem och har fått lite känning på Bundesliga. Och jag tror att det här på längd kan bli väldigt bra. Rose kommer då dock införa en del nya idéer som kommer att ta lite tid att implementera. Nu har ni för sig fått hela sommaren och vi får se var står, men jag tror att det blir en sämre säsong för dem och slutar på en sjunde plats snarare än en femte. Och mycket till det har jag ett Thorgan Hazard som lämnar. Yttermittfältaren då som har gått till Borussia Dortmund såg jag som väldigt viktig, speciellt den här höstsäsongen Gladbach hade föregående säsong där Hazard var i enorm form och Gladbach tuffade på. Lite jobbigare vårsäsong och jag ser mer av det i detta Gladbach än deras höstsäsong då. De har plockat in Brill Embolo som är ju fortfarande ett stort namn men har inte levererat speciellt väl i Schalke. Vi får se hur det blir med honom och om han kan få Gladbach för att sluta på en bättre pundeplats. Men det tror jag inte. Ovanför dem hittar vi Werder Bremen som ses som det laget som ska ta det här klivet in till den här toppenklubbarna. Bremen slutade i sig på en åttonde plats, en väldigt bra åttonde plats förra året, men de ska ta in där, de ska in i Europa och det har snackats till och med att vissa tror att de ska in i Champions League. Men det snackade man till exempel om Stuttgart föregående år där de hade gjort en väldigt fin säsong för två år sedan, men det bakade ihop totalt förra året och de åkte faktiskt ut. Så jag tycker man ska hålla lite i bromsen när man pratar om Bremen, men jag tror att en sjätte plats är möjligt för detta Bremen. De har ett väldigt bra trupp med namn som till exempel Maximilian Eggestein och David Klaassen som båda två duktiga spelare, men har ett väldigt stabilt lag och har inte sett så jättestora förändringar av truppen. Dock så har de värvat in två mittbackar i Marco Friedel från som spenderade förra säsongen på lån i klubben, men också Ömer Toprak. Toprak som värvades in till Dortmund som en startspelare har inte fått det riktigt att gå ihop där, men gjorde till exempel en jättebra match i Supercupen och visar att han har en enorm kvalitet som Bremen kommer säkerligen ha väldigt stor användning av. Ovanför dem hittar vi Wolfsburg som jag tror precis missar då Champions League. Och det är väl ganska fenomenalt med tanke på att för några säsonger sedan såg det ut som att de skulle åka ur. Men alla de orosmålen är som bortblåsta för det här ska bli ett lag som är väldigt kul att följa. Och då tänker jag speciellt på Weghorst, anfallaren som slog för 17 mål föregående säsong. Tror att det här kan bli en genombrottssäsong för honom. Eller det här blir en mer etablerat namn och kanske nå även det där 20-strecket. Som är väldigt viktigt. Dessutom så har de än så länge fått behålla kvar Roussillon
vänsterbacken då som har riktats till Barcelona. En väldigt, väldigt bra vänsterback eller ytterback i Bundesliga mot mätt. Och det märker man ju när en av världens största klubbar är ute efter honom. De har även gjort kvalificerade värvningar i Xaver Schlager och Kevin Mbappé. Den sistnämnda har ju snackats en hel del om den ytterbacken i Young Boys. Har ryktats till en rad andra Bundesliga-klubbar bland annat. Då går vi vidare till det första Champions League-laget och där hittar vi Leipzig. Leipzig som då får in Julian Nagelsmann gör tyvärr då en sämre säsong än föregående år. För det kommer ta lite tid för Nagelsmann med sitt lite annorlunda spelsätt att få igång det här Leipzig. Dessutom så hoppas vi ju från Sverige håll att Forsberg är hel och får speltid. Han har ju visat tidigare att han har en enorm kvalitet. Men han har strul med skador nu och vi får se vad som händer där. Dessutom så tycker jag att det är en spelare som man ska hålla koll på är ju Halstenberg, vänsterbacken som stod 9 poäng förra året. Och gör han en bra säsong här och spelar han på den nivån som man kan så får han ju kanske anses en av Tysklands bästa vänsterbackar. Dessutom så har de än så länge fått behålla Timo Werner som har ryktats till Bayern. En väldigt viktig spelare som de får hoppas att de håller kvar i. Så går vi vidare till den som slutar på tredje plats och det är Bayer Leverkusen som föregående år slutade på fjärde plats. De fick ju in Peter Bosz då som får sin första försäsong och hoppas att han får igång de tweaksen på laget som han hade hoppats få genomföra. Han gjorde ju stordåd under vissa perioder i Dortmund under det halvåret som han var där. Och det ser jag liknande spår på här och han kan ju då ha en chans att sudda bort de svagheterna som han visade upp tidigare. Slog ju bland annat Bayern till exempel förra säsongen när de var väl en av de enda förlusterna på vårsäsongerna för Bayerns del och det visar att det finns en hög nivå i detta Leverkusen. Dessutom så har de gjort ett väldigt imponerande fönster eller blippen nu och då är ju att de är tvungna att släppa Julian Brandt. Men de har ju då värvat in Demir Bey och Amiri båda från Hoffenheim. Två väldigt duktiga offensiva mittfältare som kommer ersätta Brandts hål galant. Då går vi vidare till andra plats. Bayern München som då har äntligen fått genomföra den här försenade generationsväxlingen där både Ribéry och Arjen Robben har lämnat. De har ju då värvat in Lucas Hernandez och Benjamin Pavard och även Perisic som får ses som de viktigaste värvningarna då. Bra kvalitet på alla de tre. Dessutom grymt bra att både Pavard och Hernandez både kan spela som mittbackar och ytterbackar. Vilket kommer vara otroligt viktigt tror jag för Bayern som annars ibland har lidit av att de har haft spelare som går sönder och så har de inte fullvärdiga ersatta där. Men det är bra med spelare som kan täcka upp för båda två. Dock så har de inte riktigt fått in den här offensiva kvaliteten i till exempel då Leroy Sané som ryktades länge som ju tyvärr då skadade sig och verkar vara borta ett bra tag framåt. Bayern München har ju då bärat in Perisic och Jan-Fiete Arp. Perisic är väl den enda som man kan räkna håller någon speciell nivå. Arp har ju haft problem i Hamburg som håller till i andra Bundesliga. Men ser inte riktigt att de har förbättrat sig tillräckligt bra för att ta sin 8:e raka titel som det hade blivit då om de vinner. Dessutom så tappas de ju defensivt Mats Hummels till Borussia Dortmund som jag måste sätta som första plats. Håller på Dortmund vilket kan ju leda till att man är lite färgad. Men ja, riktigt bra fönster de gör. De plockar in Hummels, Hazard, Brandt och Schulz. Tappar ju Diallo, Pulisic och Toprak. Det är egentligen den där Toprak-försäljningen som till Bremen som är den mest, ja den som väcker störst frågetecken. Det fanns ju stora problem föregående säsong med att defensiva spelare skadades och då har man blandat in Schulz då som ska vara en ytterback och se ut att vara den startande ytterbacken dessutom för att fylla upp. Men mittbackar kan ju bli tungt nu om till exempel Hummels eller Akanji går sönder som verkar bli det startande mittbacksparet. Dock så tror jag att för det här lagbygget ska bli komplett så är det en anfallare som behöver komma in. En tyngre anfallare som inte är lika lätt som Paco Alcacer. Alcacer är ju mer bara målgörare. Han står alltid rätt placerad i boxen. Man behöver lite mer av en targetspelare
Haller som lämnade för West Ham från Frankfurt såg jag som en jättebra spelare att fylla en sådan roll. Men det verkar som att Dortmund förlita sig på Paco Alcacer och Götze då, som fyller in bakom då på anfallspositionen. Men annars så är det säsongen Dortmund måste vinna. Det kändes så förra året när de ledde länge. Men den här säsongen är den chansen de har när Bayern München faktiskt inte har förbättrats så mycket mer som man trodde att de skulle, utan har ju tappat en del rutin och vi får se hur det laget mår. Men Dortmund måste ta vara på den här chansen och Favres gäng tror jag löser det till slut. Lämna gärna en kommentar vad ni tycker om det. Håller ni med mig? Är det någonting som ni tycker att jag har helt fel i? Dessutom så gilla gärna videon och prenumerera och hjälpa oss nå 6000 prenumeranter. Det har varit jättekul. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gå med i Bundesliga Fantasy. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej!